Ja, det är det. Lastbil som har öppnat. Ja, bra, bra. Hopp, hej och välkomna. Vi är itacklade open. Så vet jag att det är nästa fråga. Reglerna som vanligt, vi kör lite snabbt. Tony är snabbt. Nej, inte Tony, inte här. Vi väntar lite tills de som hör dåligt. Reglerna som vanligt, sportfiskarnas. Ingen laxartad fisk, ingen gädda, ingen gös. Ingen lax. Bara brax och mörtar på dem. Löja om lyckas få dem. I år så är det så att vi är 24 startande. Detta gör att vi är två sektioner här. Vi är två sektioner på utbyggnaden och det är bakom det nybyggda operahuset. Där är det ju sprängsten. Så att när ni sätter era boxar, se till att de sitter ordentligt, annars så kan ni få en åktur. Så att, och det är samma sak där borta. Jag har peggat uppe vid gångvägen.